Jo, du. Jo, du. Harald. Filmar du eller? Åh, vad du är cool. Vad har alla fått? Kan du inte få 5 minuter? 2 minuter. Ja, men okej, ta en 5 minuter då, så kommer ni tillbaka. Kapitän. Jävlar. Kom igen då, vi tar bort. Då har det inget att göra när vi kommer tillbaks ju. Tja Robert. Filmer du eller? Sluta. Lägg av! Vi drar bort då. Ja. Jävlar! Du drog av mitt hår, din jävla hora. Fan. Ska du ta lite frisk luft? Ja, fan. Du är på en dämsugare eller? GMV. Jag har inte så mycket pengar då. Farbror Robert. Farbror Robert. Ja, det då. Är du min fars bror? Ja, det är jag. Visste du inte det? Är du bror med Hans? Ja. Hans. Hans. Jag är Mufasa! Och Shere Khan! Och Jafar! Är det så att de är siamesiska tvillingar? Kan alltså. Tre. Yeah. Jafar också. Kan alltså. Kan alltså. Det är det. Eller kunder. Är du att du är en siamesisk trilling då? Japp. Yep. Ska du filma mig? Jag ska ta fram pengar och filma. Alla är kallt. Jag tror att alla vill. Hallå. Set it over candid camera. Fan. Det är dyrt. Sånt. Är det? Hur fan fyller det sig upp när det är ut? Ser på mig. Min grej är Ja.
bitch. I beg your pardon, bitch. I teach you some manners, boy. Manners? Vad är det går där? Curses. Crikey. Gasp. Oi, what's up with that with the camera, boy? Yo, boy, what's up with that camera, bitch? Borny. Aj jävlar. Aj. Vad fan? Fitta Robert. Nej. Vad fan? You owe me 12 bucks, bitch. Han är söla. Ha? Jimmy, ska du ha den? Ja, jag ska ha den. Det var inte coolt. Inte coolt. Inte coolt. Nej, sluta. Okej, hörni, fyll i de här papperna nu då. En liten stund, ska vi gå på bilen eller så? Det är ju som det där händer den. Ja, det gick så bra. Filmar du eller är det?